och så stinker Dan. What? Han har rent vatten. Men det har inte pruttprodukter. Alltså de här namnen är så jäkla... Alltså pruttprodukter, de har den största byggnaden efter kanske Edificio-Koppa. Va? Ja. De har, mina, de håller på typ att bygga så här. Det är massa så här arbetare som håller på att bygga upp. Pruttprodukter. Okej. Okay. Nu blinkar lite här. Vad var det de ville nu då? Polis. Polis. Aktiv. Aktiv vila. Åh, oh, det är så jobbigt. Det står att du behöver sjukvård. Jag har ingen sjukvård. Har du ingen? Jag har inget sjukhus i min stad. Oh, jävla fan är det där? Är det ett höghus jag skådar? Ooh. Very rococo. Vad är du precis? Va? Det är någon någon grep en typ tjuv. Man hörde bara så här rastandes bara ah! Så gud. Alltså, what the fuck? Jag har så här stängt av ljud och så. Alltså, man hörde bara ah! What the fuck? Sim City alltså, i ett nötskal. Och här, allt börjar runt Edificio-Koppan. Men så är det alltid när man satt ner den. Edificio-Koppan. Vad var de här gubbarna kört om nu då? Färgterminalen, hur kan du inte ha vatten? Du är ju kopplad. Är den inte kopplad? Nej, inte undan på att den inte har vatten då! Och ingen el och ingenting! Inte. Men nu har den det. Lite fail där. Nej. Sean Plott. Maskist och kemist. Lasses lager. Filurens grunkor och ting. Mixad mat. Grunka. Stinkdans. Lukta gott. Ätbar kemi. Munksmet. Alltså det är något med munkar. Det är det. Sim City. Alltså vad? Rökfabriken. What? Här har vi en sop tycker jag, just det. Här mycket, och så har vi pruttprodukter. Jävlar, vad stort det är! Vad är det de, alltså det är typ såna jävla pruttkuddar eller någonting, jag vet inte. Och de bara... Det jobbet skulle varit nice för att jobba som pruttkuddetestare. Åh, gud. Yeah! Okej, 48 ton kol per dag. Då kanske det är värt att investera i en till. Nu är det dags att uppdatera mina vägar här, alltså. Det är så, jag kommer aldrig så här, jag kommer tappa bort mig och så. Ja, alltså nu har du fått höghusen. Typ. Jag har några runt. 15 000 i timman. Nu har 3 500. Oh shit, nu kan vi uppgradera, det är 50 000 pers här. Uppgradera. Woo, rockets! Pew, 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 pew. Alltså ja, de har hållit på att bygga massa så här höghus runt min edificio. Där ska vi se. Vi har... Vi har turistdepartementet. Ja, turist, ja. Jag har transport och du har service. Jag kan slänga ut den till. Finansier, man kan ge mer skatt. Säkerhet är att man kan få bättre sådana grejer. Och utbildning är att man kan bygga universitet. Men det tänker jag skita i, så det är väl lite finans. Yes. Eller, ja, finans. Kör finans. Den är rätt liten också. Se på de här höghusen. Vad heter den här byggnaden? Kvarteret Ljusen. Va? Toretorget, Västerbrohuset. Jaha, det var inte så roligt. Dalens enrummare. Åh, jäkla. Enrummen! Kolla på den här lägenheten. Ledigt boende. Åh, jäkla vilket coolt hus jag har. 17 000, jag börjar komma ikapp. Vad heter det här? Kan vi öka skatten? Vad har du dina skatter på? 10 på allt, vi ska göra 11. Jag har också 10. Det är rätt lagom här. Hur mycket förlorar du i timmar då? Ungefär 10 000. Alltså jag menar jag tjänar ungefär 6 000 i timmar. Nästan exakt. Ja. Jag tjänar 16. Vi tjänar pengar! Du har 1000 simmar som åker tåg varje dag. Men har du också tåg? Eller? Jag har ju det. Ja, bra, för då reser vi våra till varandra. Alltså, jag är 25. Kvarteret Ljusen, Västerbrohuset, kvarteret Ljusen. Fy, bakterierna här är vidriga.
Vad ska jag inga demonstrerar. Och det är en färja, shit. Åh, är det min? Jag tror det är din. Resenären 0 av 2000. Vänta, lokala passagerare, väntetid i snitt idag 0 minuter. Jag vet, alltså den här båt, den funkar typ aldrig. Där. Jag funderar också på att sätta ut den. Jag funderar också på att sätta ut den. Jag funderar också på att sätta ut den. Nice. De kommer inte att jobba då, inte jag. Ja, våra gör det säkert. Och nu börjar det gå bra för kolet också. Kan vi köpa en avancerad kolgenerator? Jag sätter ut båt till mig också. Ja, gör det. Så vi kan åka till varandra. Kräver en ansenlig mängd kol och förorinar rejält. Gött. Ja, men grejen är att det blåser rätt ut och det är lite tjockligt, va? Så där nu har båt. Färgterminal menar jag. Blir det mindre hälsosamt ifall man har såna här generatorer? Alltså har det med luften att göra typ? Vadå generatorer till? Vadå till kol? Ja, det borde väl ha. Mm, kolla vindkartan. Jag har ju 111 megawatt i översåg. Ja, hur mycket el som helst. Jag kommer typ behöva köpa el från dig, tror jag. Jag är riktigt sjuk. Jobbigt. Synd för dig. Det var ju tråkigt faktiskt. Jag har ingen sjukvård än. Alltså du kommer att få cancer i din start. Eller du kommer att få typ lunginflammation bara, men det är lugnt, gå till sjukhuset. Ja, men vi har inget. Jag måste typ åka till dig, men det är därför alla har kommit till dig typ. Okej, är det värt att bygga till? De bryter 48 ton per dag och just nu så har de 1,8 ton. Men kolla vinden när du sätter ut den där generatorn. Ja, jag vet att det är det. Faktiskt. Det blåser typ rätt ut. Men det orkar inte jag ändra på just nu. Big sorry. Alltså jag funderar på alltså, att sätta ut kolkraftverk alltså, för att jag kan inte ha vindkraftverk längre. Ska du köpa kol av mig då? Ja, eller om jag har kol i min stöd så kolla det alltså. Industribränder startar. Du måste ha en särskild industribrandbil, men jag har... Jag vet, det är därför. Det är därför vi måste ha säkerhetsdepartement för att kunna ha den. Det är det som är det jobbiga. Men jag vet inte, jag tror jag kan skaffa det faktiskt. Eller nej, jag har skaffat två stycken redan. Vi sätter klassrum där och så sätter vi ut massa klassrum. Malmkart, shit vad mycket malm jag har missat. Kol, jag har typ... Kyrkan står i kol, typ. Va? I kyrkan? Ja, men det är typ under kyrkan är det massa kol, typ. Eller din mosk. Mosk. Ja, favoritborgmästarbutik på min 75. Mosk. Alltså, jag tror vi hade glömt efter förra avsnitt, men... Mosk. Mosk. Man ska hålla för näsan också när man säger det. Mosk. Den video inte typ, på han som ska visa upp det här kortet. Ja, jag ska visa på ett kamera. Mosk. Han sa inget om moskéer. Nigel. Vad är Nigel Thornberry. Vänta, vad är det han vill? Se till att det finns tillräckligt med arbetare. Men 300 000 spänn. Woo! 50 000 i säcken. 30 000 i säcken. Vårt företag brinner. Hjälp. Alltså, jag kan inte göra något åt det. Och var är en färja? Oh, jag har 8 turistpersoner per dag. Vad de tittar på vet jag inte. Jag har inget att göra här. Är det Fitchu tittar de på? Nej, alltså det går bara... inte säga det utan att... Är det Fitchu Kåpan? Eller jag vet inte, Kåpan. Kåpan, nej. Alltså, den ger bara typ grejer runt om så att de blir stora. Har du typ har du utbildning eller inte? Jag har ett lågstadium. Jag har ingenting om det. Du har alltså... Jag måste bygga sjukhus, alltså det är ju... Det är skandal. Gör du? Men efter brist på arbetskraft, ska man bygga hus då eller? Ja, då måste du bygga... Nej. Då måste du bygga... Eller någonting. Eller måste du bli företag, tror jag. Se till att det finns tillräckligt med arbetare som kan ta sig till arbetsplatsen. Nej, men då behöver de mer hus. Jag kan liksom inte bygga mer hus. Det kommer en båt och hämtar folk nu. Gött. Heter båten Anna. För övrigt. Vad fan var det där? Banna mig så. Vad fan var det där? Helvete. Vad händer? Vad händer? Vad fan? Vad fan var det där? Det var båten Anna. What the fuck? Holy shit. Alltså, jag satt där och så är det bara båten Anna.
Och så ska jag sätta ett hus under en bro och så bara BAM! Det blev högsta smällen någonsin. Vad fan var det? Jag så tänkte bara nej, nu är det typ en alien som kom ner med en jävla rymdskepp och spräng. Undra om du var med i inspelningen alltså. Alltså jag måste, vad fan var det? 75% i mina simmar. Alla gillar borgmästaren gött, så jag tror aldrig det gått så här bra för mig någon. Ah fan, pruttfabriken har gått sönder, jag vet inte om det är det som orsak katastrof. Oj då. Har alla el nu eller? Gött. Jävlar, vad var det där för ljud? Jag fattar inte. Jag måste kolla på inspelningen sen. Bara BAM! BAM! Det var Harry. Det var Harry, ja. Vad i helsike. Här ska det bli stora hus, förstår ni. På de här vägarna här. Händer det mycket. Ja, sådana små vägar är så jobbiga. Som går neråt. De säger ett par hus och vad ska jag göra liksom? Varför blir de här husen stora liksom? Vad är fel på er? Tåg. Nej, bussar är det. Du köper bussar i din stad. Jag har ju busshållplats. Där. Jag har ju fan ingen anledning till att jag inte kunna komma till jobb. Uppdatera vägar. Sådär. Då har jag två grundskolor. Ja, det är lite kanske inte så. Den andra har noll elever i sig. Du kan ju lika gärna stänga den, det tar ju bara massa... Jag stänger den och... Det kostar ju bara att... Eller jag river den inte, men... Sådär, yes! Jag kan uppgradera mitt stadshus nu. Brand i staden. Okej, Jonte, jag kan lägga till ett nytt departement. Kan du lägga till, vad var det jag tänkte? Säkerhet, eller? Ja, just det. Eller? Så slipper brinna med det. Massor av hälsor. Jag behöver faktiskt också snabbt. Bygga ut sjukvården. Så kan vi faktiskt ha att göra. Så där, nu har säkerhetsdepartement och nu ska jag sätta ut sjukhus. Det kan behövas alltså. Det kan ju faktiskt göra. Eller en liten klinik i alla fall. Alltså, ja, vet du, det här stora sjukhuset. 120 000 kostar det. 100 000 gorillions. Jag har 400 000 spänn. Är det dags för Empire? Men du ska väl inte köra turiststad eller? Nej, jag vet inte, men jag vill vara först med det. Jag hade ju faktiskt Empire State Building och Fridsgudinnan. Den står inte nu. Säg aldrig! I Ogser City. Oh, alltså den här effektivt. 2058 tömda soptunnor per dag av 2058. De är grymt effektiva, de här sopgummorna. De jobbar på alltså. Vänta, nu börjar det bli fullt här dock. Så nu får vi köpa sån här sopbränningsmaskin. Ja, det måste man ha, för annars blir det så här fullt på det här klä. Som går åt fel håll, men det spelar ingen roll. Så. Vi måste Vänta, vinden... Vi måste så här, vi måste köpa expansion till det här, inte? Så man får framtidsstäder. Men när kommer det då? Jag tror det kommer det i november nu, va? Så det kan ni se på kanalen! Woohoo! Antar jag vet inte, kanske. Nu byggs en ny fabrik där pruttfabriken låg. Och en till jättestor fabrik som har byggts hur länge som helst. Alltså det är kul, man kan sitta och titta på fotbollsmatch i SimCity. Om man zoomar in jättemycket på... Man går typ hur fort som helst, så det är som myror, bara jättespännande. Alltså de gör ju typ aldrig mål, de bara springer typ i mitten. Och så har man massa ljud. Och jäklar, är det ett höghus jag skådar som är på väg att byggas? Då sprider min putte. Jag har också det. Jag har... Hotel Max har jag. Jag skulle bygga. Jäklar, vad snyggt det var. Men jag måste bygga hus, men jag har ju inte plats. Här har vi ju massa plats. Oj, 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 här har jag glömt. Brand härjar, brinner ditt hus. Mer på 11 nyheterna. Men vadå, ska jag kolla på TV för att veta om ett hus brinner? Ja, typ. Brandstation. Alltså, frågan om jag ska uppgradera den eller... Där. SF Film och Bio! Finns de där? Va? Ofta de får ha med det. Inte det lite såhär copyright. Nej, men antagligen så... Okej, de får skriva FS Film och Bio. Fast det är inte så att det är FS logga här. FS eller SF? SF. Okej.
detta. Folk i Alpstaden har problem med hälsan. Erbjuder Alpstaden extra hälsobilar. Men hur gör man det? Jag tror, ja, då går du in i regions. Regions? Regions, går ju. Alltså. Det är lite engelska där. Ja, men jag, kolla, jag har ju här. Jag tror att yeah, regions view. Jag tror att jag redan gör det. Kolla här, du går in i regions vi. Ja, okej. Okay. Sen klickar du på min stad. Ja. Ja, och sen går du in på den här tabben med hälsa. Där jag erbjuder dig. För kolla, jag kan så här klicka på din stad bara, och så kan jag så här lägga till extra läkarbilar och massa skit. Tillgängliga, ja, jag skickar dig två nu. En av varje? Nej, två ambulanser. Okej. Okay. Varsågod! Ja, men du sätter ut en klinik. Familjen Hallqvist, folk dör till höger och vänster. Hallgren, eller Hall... Hallqvist, alltså är du död? Hallgren. Jag trivs verkligen bra här, vår vadå borgmäster Lilla Mecka? Ja, men det jag heter ju inte Lilla Mecka. Så, den är döpt efter dig. Alltså... Lilla Mecka, hallå, okej. Okay. Något slags heligt hus. Men vi har ju en jävla moské! Det är kul att min kyrka är bredvid Edificio Coban. Men vi har ju... Du känner att man inte kan tjäna något på dem. Alltså han är ju helt god, eller hon var helt god i huvudet. Vi har ju en. Och nu är 20 000! Woho! Åh, ett höghus börjar byggas där det inte är lika många höghus. Och där är ett... Alltså... Oh, nice, nice, jag nice. Tror jag får köpa kol av dig eller något. Nu kollar vi på en liten guide här. Okej. Okay. I regionsvin kan du se extra arbetare, kunder, elever och det är gods. Vi kollar på det. Det här vet jag faktiskt inte hur man gör, så vi kollar på det. Arbetslösa simlar. Pendlar till andra särskilt för att leta jobb. Nej, de stannar hemma och spelar Minecraft. Jag kommer köpa el från dig, jag inte. Okej, okay. Vad bra. Vad arbetar man nu? Ser det många som pendlar och i vilken riktning? Ja, en dit och en hit. Förvånande. Rådgivare som arbetar rådgivare har bland råd att ge. Vi tar en titt på kunderna. Okej. Okay. Hello, Mr. Blackman. Alpstaden behöver höginkomstarbetare. Öka värde på bostadsområdet så kommer arbetare att pendla till Alpstaden. Men jag... Nej. Kundrådgivare. Vad säger hon? Alpstaden behöver medelinkomst. Men vi sa ju olika saker precis. Det här liknar arbetarmenyn men visar att kunderna som åker mellan staderna. Städerna. Nu kollar vi in i godsmenyn. Okej. Okay. Lilla men Mecka gods. Har gods. Men gods, det använder typ ingen i SimCity. Jag tror det. Använd regionens vägg och be dina grannar skapa fler företagszoner. Gör det. Så du får ju så här, så säljer jag gods till dig. Och så kan du ha affärer som säljer det då. Okej. Okay. Mm-hmm. Vi skulle vilja ha vattentack, säger de här. Nej. Vattentack. Där student. Precis som i stadsvin har alla menyer i regionsvin datakartor. Datakarta. Och jäklar nu hörde mina högtalare på. Men nu är de okej. Datakarta. Databilar. Grundskolekartan visar den lever i grundskolan och gymnasiet. Okej. Okay. Den här datakartan visar skur. Så vi reser mellan två städer. Elever totalt. Jag vill veta hur många elever jag har totalt. Kan du sluta hålla på? Varför? Okej. Okay. Okej, det var det. Använd datakartan i regionsvin för att hålla koll på dina arbetare, kunder, elever och Mohammed Gandhi typ. Ja, jag inte. Ja, nu vet ni förra gången. Du vet vad det är dags för när jag säger så här. Ja. Shit alltså, vi har spelat in mycket då. Det har vi. Ja, tack för att ni har kollat. Vi ses. Vänta, jag får ge mig en roligare bild än kolla på mina studiekartor. Nästa gång är det jag som spelar in. Yeah! Yes. Hejdå. Tack för att ni har kollat. Du kollar på Lilla Mecka lite. Köper el från Lilla Mecka. Åh, kolla hur snyggt det. Alltså, cute. Ja, hej då. Hej då.